Ja, Du, helvete då. Kraftan. Ja. Jag hade velat satsa på att öppna nöjesparken idag. Okay. Hade du velat vara med och göra lite så här finishing touches? Nej. Ja, visst. Här är dalbanan klar. Riset. Hej. Mm-hmm. Ah, ja, har den, vi sätter bara ett stopp på slutet. Rakt in i en klippvägg. Ja. Ja, det är skitbra. Vi lägger lava då också. Ja, exakt. Och sånt. Ja. Okej, okay, så vi har inget staket runt här. Vi kanske borde ha ett staket. Mm. Och den här, jag antar att den inte är klar nu. Ingen aning finns. Jag tror den åker rakt in i väggen här. Ja, exakt. Så där åker den, här åker den rakt in i väggen. Och så, alltså om vi hade lagt lava det här, det fan var kul. Ska vi göra det? Man svimmar lava och sen så långsamt så sjunker man ner till botten. Och längst nere så kommer man ner till ett safe place där man får en momofasaft. Det är fan en bra idé. Man kommer ner till ett safe place. Hej, hej, vad snackar ni om? Ja, ah, hej medborgare Robin. Ja, ah, hej. Vi håller på att snacka om att vi ska bygga ett lavahav där och så kommer man långsamt glida igenom det och längst ner finns det momofasaft. Ja, men det låter som en plan. Ja, säg inte till borgmästaren bara. Nej, absolut inte. Det är bra. Han lackar om okay. Man skulle åka när man badade slut på momofasaft. Ja. Det är som att spela i kasinot när det inte finns något guld där. Eller jag menar, det vet inte jag någonting om det är bomässan som äger det. Nej, exakt. Vi måste stänga alla stöd också. Någon har öppnat alla stöd. Ja. Okej, Kraftan. Ja. Kan du bara jobba på det vi snackar om så tar jag och lägger ett staket runt parken. Okej, själva lava och allt det där. Eller? Inte högt. Det gula vattnet kallar det. Yeah. Det lät inte så jävla bra heller. Men det är bättre än alla i alla fall. Okej, okay, gå då och jobba med det gula vattnet. Okej. Bonk alltså. Vi skulle faktiskt hej, hur går det Kaptan? Det är på plats. Det är på plats alltihop? Ja. Kom igen. Oh nice. Okej, okay, men då sätter jag en punkt här nere. Varför kan jag inte bara stjäla dina? Där vi skriver utgång. Oh. Inte ingång. Gå ut. Så. Okej. Okay. Oh nice. Får vi göra ja, någon typ dispenser sen som kastar ut momofasaften till? Ja, jag tänkte att vi kan ju ha en vad heter det, en funktionär bara så gör det. Aha, okay. Vi bara anställer någon gratis. Ja. Vi måste ha någonting som säljs också väl? Hade vi inte ett stånd här någonstans? Eller kanske vi hade? Jag tänkte att det här var det, men det här är ju en åkattraktion. Så... Här funkar det typ lite som ett stånd. Eller man kan typ göra ett litet stånd. Ja, det är nog den här jag tänker på. I så fall, vad fan ska man sälja här? Ja, nej. Och, nej. Nu ska vi gå och prata med Kia. Ja, har du massa äpplen? Kanske hemma hos mig, jag kan kolla. För om vi har massa äpplen kan vi säga att de är så här karamelliserade äpplen. Ja, visst. Så, vad det är nu, eller hur det är nu heter det. Ja. Inga äpplen alls. Inte ett enda äpple. Okej, vi kollar mina lådor efter äpplen. Ja. Vad fan är du? Det är min granne. Jag har pappersväggar av trä. Jag kommer dit och ta en kopp kaffe sen. Men i alla fall, du. Men jag har redan en kund här. Har du äpplen? Jag har ett äpple. Nej. Säker? Har du ett äpple? Jag har ett äpple. Jag kommer dit, vänta lite. Ursäkta grodan. Ja, jag skulle vilja ha någonting. Gick det bra eller? Jag stod bakom dig. Men jag har faktiskt en kund här. Respektera oss. Det gick precis för mig. Jag gör business. Har du fler än ett äpple? Nej. Ja, ah, okej. Okay. Har du några äpplen där inne, grodan? Nej. Du har ett äpple på huvudet ju. Business.
Har inte du ett äpple på huvudet? Men det är bara en liten hatt. Ät den bara. Hon äter din hatt nu, tror jag. Oj. Ja, okej. Okay. Jag lämnar det för er. Hej, Kraftan. Har du äpplen? Här ska vi se. 20 äpplen har jag. Okej, okay, vad är det du vill köpa? Jag kan köpa 16 biffar kanske. 16 biffar, absolut. Ja. Där är mynten. Då ska vi se, 16 biffar var där. Tack så mycket. Tackar, tackar. Karamell. Ja, men vad fan, jag stavar ungefär samma. Kolla vad. Är det? Karimell. Alltså 3L. 3L. Ja. Ja, men det är ungefär samma här. Kolla här, grannar. Ja, men det blir jättebra. Ja, men det är skitbra. Ja. Okej, vi går och sätter upp skyltarna. Du, Kraftan. Ja. Om du vill så kan du ta de här och några skyltar. Och bara få ståndet och se. Okej, ska jag skriva exakt så som du har stavat? På skyltarna? Ja, det kan du göra. Okej, det kommer bli en väldigt bra. Lägg dem för extra dyrt pris också. Typ... jag vet inte, 3 mynt per styck liksom, eller någonting sånt. Okej. Okay. Alltså, hur ska jag kunna skriva? Jag får... Karimell. Hallå? God dag. God dag. Vad gör du för? Jag ska bygga upp ett stånd här. Jaha, det är tillfälligt. Yes. Karimell. Can he do it? Crack. Man måste typ stå här. Damn it, jag spelar in där. Jag gjorde sån här dubbelhopp. Det är sån dubbelhopp. Flyger man. Alltså, jaha, att man hoppar bufferhopp, eller? Ja, sådär. Damn it. Du, vet du vad? Alltså, jag gjorde. Okej. Okay. Jag kommer inte där. Jag hade någon kista. Nej. Vad fan är det folk som är inne? Oh, hej. Vi kan byta ut någonting här. Vad fan, han får inte åka i förtur. Vi ska sälja detta alldeles strax. Yeah. Ingen hemma. Nu åkte jag. Iväg med dig, Kanto. Jag har inte köpt biljett här för fan. Iväg med dig för fan. Tack så mycket för åkturen. Nu vet jag hur det är, så nu behöver inte göra det. Men vad fan? Varför släpper alla för in folk? Jag vet inte vem släppte jävla innan. Skit. Okej, men då är vi väl nästan klara att öppna. Öppna, nice. Tjena, jag är era första kund. Nej, men vad fan, jävla. Fast slås det väggen. Ja, men du sa att du hade öppnat. Det sa vi inte ens, vi sa att vi nästan var klara att öppna. Vi är redo att öppna snart. Vad ska jag ställa till heta då? Shortcut. Vinjas Karuseller AB. Åk till. Va? Åk till. Det här är jävla bra. Vi kör på det bara. Åk till E. Vilken annorlunda stavning. Tony, kan man komma in och ut? Nu ska vi kolla ifall det dramat har tagit över. Escape route. Dramat. Allesammans. Vi lyssnar på nöjesparken öppnat. Jag var hemma och hörde ingen musik. Men det kostar ju pengar med nöjesparken. Ja, exakt. Pengar kostar det. Hör det är 4 mynt för nöjesparken. Nej. Den har öppnat. Ja. Wow! Wow! Jag har massa pengar. Wow! Okej, pengar! Jag vet inte hur man kan komma in gratis på nöjesparken. Nice. Ah. Hej! Hej du, jag fokuserar på mig, absolut inte bakom dig. Men vad fan, vad kan man göra? Gå till andra sidan, gå till kör nu fan! Ja, okej då. Kan du gå tillbaka? Fan, jag trodde du skulle verka av att jag spet iväg. Vad fan! Varför gör vad gör du, bästa kompis? Det var musik. Vem är det som slår hela tiden? Gå och ställ dig kö. Det här är min nöjespark. Jag kan hjälpa till med kön. Men vad fan? Okay, så du låter henne betala dina skatter, men du låter inte henne komma in gratis?
Du kommer in gratis, men du är också en vaktmästare som måste hålla koll på specifikt på Kanto. Okej. Okay. Han är galen. Är det den vaktmästare jag håller koll på folk? Nej, yes. Det är fyra minst. Ja, okej, okay, hej Lin. Alltså, vill du ha ett ordpass eller? Nej, jag vill ha fyra minst. Va? Det står fyra minst åkpass. Robin, du åkpass. Står i vägen. Jag ser åkpass. Inte Kanto. Du har inte alls ett åkpass. Får man okay, då, men då vill jag köpa ett åkpass. Fyra minst. Ja, ja. Hej, jag skulle vilja komma in. Man får tränga. Ja, okej, okay, tack så mycket Lin. Du kan gå in. Hej, jag vill komma in. Kraftan, ställ dig i ståndet. Klara fick hey. Mina. Hej då. Ja. Klara. Hur mycket var det? Fyra vad är det här? Hej, vill du köpa kaviar? Vänta. Kaviar? Jaha. Vänta. Curry med meliserande äpplen. Vad fan är det? Jämna sin typ på fyra. Ja, då får man en sån... Aj! Jag såg när de här skapade. Nej, då får jag äpplen. Oj! Du kan få ett smak. Det är värt ändå. Ja. Fint. Vänta, jag har för mycket. Hej, vill ni köpa karamelliserade äpplen? Ja, jag fick dem där. Hallå, det står att den är inte öppen. Ni ser ni. Nej, jag tar gärna alldeles strax. Nej, det går tyvärr inte. Jag står först i kö. Är det inte öppet? Jag får köpa ett smakprov för ett guldmynt. Vi vill bara ha ståndet först. Liksom. Bara en tugga, bara en tugga. En tugga. Jag ska kolla i vad ska vi göra med resten av öppet? Vi kan ju sälja det. Okej, vet du vad? Jag bara köper den åt honom. Det är Raggebus, han är sugen på det. Jag vill åka en här. Okej, då har du tur. Lemon! Du fick den... Lemon! Ska jag käka den här? Nej, vi ska åka den andra karusellen först, hallå. Här var det också. Lemon! Åh, vad äckligt äpple här har du. Låt mig åka karusell och äta karusell. Ta en plats. Ta en plats var. Men jag gången så fick jag åka. Jag fick en fackla. Aj! Någon puttade och hoppade ut i farten. Vilken slutade? Kan du sätta på den? Du har inte ens säker ramlade av. Ja, men det är fan kompensation. Nej, tack. Så, ingenting. Oj. Okej, nya versioner, hoppa i. Jag känner mig skämmad. Det är bara borgmästaren som lyckas med det här. Jag vill reklamera den här. Vad har ni för? Vänta. Ni måste fixa till den här lite. Den är lite paj. Vänta. Yeah. Innan ni åker på den här så måste ni mätas först. Ja, men också. Ni har en mätsticka bredvid. Ni måste vara längre än 1,49 meter för att... Jag tillräckligt här. Ja, vi är inte riktigt. Den där sombrerohatten gör nog att du är tillräckligt. Det är fan. Ja, men jag kan bli längre också om jag vill. Kan du bli längre om du vill? Han är slime, han bara liksom absorberar upp huvudet liksom. Ja, kolla. Oj. Okej, ja det är tillåtet. Ja. Ja. Du måste bara ha en sån där bricka också medan du åker också. Undrar jag. Har jag det nu? Såhär barnstol. Okej, men fan, ut med dig. Vad? Du stod inte ens först i kö, va? Nej. Borgmästaren var först i kö. Okej, jag åker. Wow. Tja, lägg du dig. Nej. Du kan ta den första. Nej. Jag vet inte varför den är på hela tiden, men jag hoppas att jag får farten. Ja, men gör ni. Ja, fast i kön. Får man inte stå i kön? Vad fan? Jag har pengarna tillbaka. Vad hände? Okej, den trappar upp. Den trappar upp. Men kön är inte tung. Borgmästaren, du är för tung. Ja, för sheriffen, det hängde dig. Det är hatten. Ja, musiken. Det var hattens fel, så det var inte på. Alltså, det var musiken, är det. Yeah! Wow! Ja!
Jag blåkar den där, den är Vad hände? Jag tror inte att jag vill. Jag överlevde! Var är vagnen någonstans? Jag tror den försvann där uppe. Jag tror inte jag vill åka. Det här måste vara en osäker. Jag hoppas att den inte ens ur vagnen, den bara försvann. Aj! Kan åka ju sån praktikal jok. Oj, vad långt som det går. High five! Nu åker han! Wee! Jävla helt tyst alltså. Han skriker inget. Han tyckte det var jättetråkigt. Jag tror han svimmade av rädsla. Du, hur går det med pengarna? Var är han? Det var skitbra. Han svimmade. På rälsen. Han svimmade mitt i. Hallå. En svimmar på rälsen. Va? Svimmar han på rälsen? Han syssade på rälsen. Det var ju därför man var tvungen att skriva på ett kontrakt innan man gick in i parken. Han är tillbaka! Han svimmar igen! Han svimmar på rälsen, sen svimmar han för att han brann. Och sen... Oj. Ja, först blir han rädd så han svimmar, sen så fick han ont så han svimmade. Svimmar han i lavan? Ja. Ja. Nice. Kom. Åh jäklar! Åh jäklar! Det var ett skrik åt håll. Det var ett väldigt speciellt skrik. Hallå? Var är han nere? Åh, det är någon som har täppt till! Vad är det någon som har täppt till? Jag kan inte hålla det där. Vad fan har sabotage? Alltså jag tror inte jag är så säker. Vad är det? Är det någon död på golvet? Är det någon som har en mormonofas? Hur är det Lane? Okej. Ska du pitcha en säljning till dig? Nej, det där åker jag inte. Vad hände? Okej. Någon har saboterat. Okej, men vi har faktiskt fler oturer. Och dessa oturer har ännu bättre track record. Helt säkert. Han är bara väldigt inte... God morgon. Det där måste vara det läskigaste jag varit med om hela mitt liv. Ja, du somnade i den så länge så att en annan person hade åkat hela varvet runt. Du ser, jag ska inte hålla på med höga höjder. Du svimmar redan. Men du är i party, nu måste vi dit. Ja, jag kände det. Det var lite mycket. Nej! Hur snabbt det går! Attans också. Rins, ta min! Har du någonsin sett en groda på en häst, va? Ja, det är sant. Ja, det är fan sant. Jajamän, men här är jag. Vad verkliga de hästarna ser ut. Kraften, ta min! Jag hängde med! Kraften fick ett skott. Jag fick ett slag i nyllen med det där. Satt du i halsen? Ja. Kan man få ett skott för varje runda man åker? Tjena. Kör. Här borta vid den här sidan. Hej då. Va? Jag vill inte bli skiten. Grattis. What? Tjena, jag är tillbaks. Hej. Välkommen tillbaks. Hej då. Jag känner på mig att vi kommer se Kanto igen strax. Ja, jag känner med på mig då. Tjena, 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 Kato! Tjena, Kato! Hej, what's up? Groda, let's go! Hej, Groda! Man får ta över från min. Ja, nästa version, hoppa på! Där har han åkt ett varv. Han stiger. Har han åkt ett varv? Jag har åkt ett varv nu, det är flera hästar nu! Måste jag åka? Ja, nu måste du fylla i. Det ser ut att det går jättefort. Det här känns lite Ja, men det är folk inte vet att den här åkattraktionen är inställd att själv explodera efter 10 minuter. Va? Nej, jag menar, jag sa ingenting.
Och med egen säkerhet alltså. Jag står bakom skydd. Ta blir jag skott och dra ifrån. Vi har en till åktur. Kan man åka in de andra hjulen? Ja, bara de två närmaste alltså. Om man häller vatten över hela maskineriet. Okej, jag antar att jag hoppar in. Jag ska åka toppen. Men, ska jag åka in sen? Du sitter med en groda. Hej, Vinjer! Hej, är ni alla på eller? Hej, groda! Då åker vi! Okej. Ja, då får ni bara kolla ner marken och blunda. Och blunda. Okej, nu blundar vi så hårt vi kan. Och så får ni drömma om att ni är på en underbar åktur just nu. Och ni kan se alla skyar och allting i himlen alltså. Men är det inte ett paraplytak på de här sakerna? Det är skitvackert här uppe alltså. Jag åker verkligen. Ja. Och nu, oj shit, vänta, nu välter den av ju. Nu rullar den iväg. Åh jäklar, vilken tur att det löste sig. Alltså, jag tror shit. Ja. Ja, det där var fan en wild ride alltså. Nej! De dog! Oj. Det föll en död man. Jag förstår. Det regnade döda män. Det kanske inte gick så bra. Oh! Jag tror att han kommer lindrigt undan. Men är det någon som ligger död? Det är någon som ligger död här uppe. Det är någon som ligger död här uppe. Jag kan inte se det, Kanto. Hjälp! Någon sköt mig! Om någon frågar så var det inte jag som stod det Kanto. Hjälp! Om någon frågar så var det inte jag som sköt Kanto. Va? Fixar du Kanto? Är vad det här du kör? Jag vet inte hur jag ska hjälpa honom riktigt. Vänta, här. Kraftan kommer här. Här. Grejen var att det var Kanto som sköt ner mig, den, så jag vill inte hjälpa honom. Jag skulle aldrig skjuta ner dig, Lin, vi är kompisar. Alltså, du sa att den här... Nej, jag ska nog aldrig till den här nöjesparken igen, hej då. Vinja, kan vi köra lite ett möte? Ja. Men, jag tänkte pressa Marcus på pengar nyss. Det är det vi tänker prata om. Och jag kan gärna hjälpa till. Va? Ja, men jag, innan ni pratar om att Franken. Pressa mig på pengar, kan inte jag få pressa er på pengar för? Jag ska pressa oss på pengar. Okej. Okay. Ja, alltså okay. Ni alla har ju varit här utan era föräldrars tillstånd. Så om ni inte vill att jag ska säga till era föräldrar så pay up två mynt var alltså. Men föräldrar? Ja, jag håller med. Jag har ingen. Jag är bara mormors slime dog för länge sedan, kompis. Fan, vi alla orphans, alltså det är inte bra alltså. Nej. Det fungerar inte. I'm Batman. Ja, jag har en self-destruct button här. Om ni vill komma ifrån levande så måste ni... Okej, det kanske inte gick så bra. Jag hörde inte vad han sa, men spring. Alltså, min gubbe här som jag håller i handen säger att jag är lite speciell. Är det bra där uppe? Ja. Går jättebra. Inte så bra scaffolding material, men det går bra. Okej, personal, vi måste snacka. Ja. Vi går över hit. Okej, jag tänker så här, de kommer försöka pressa mig på pengar. Så att det är lika bra att vi ger ut löner först så att de inte vet att ni har fått pengar. Mm-hmm. Yeah. Så vi kan dela av detta. Jag har, ni har ingenting mer nu, utan ni har gett allting till mig, va? Ja. Ja. Så jag har 31, så vi kan ta 10 vara. Yeah. Så 10... Och sen... Du kan ta den. Du kan... Okej. Och sen 10 här. Och sen 11 kvar, men jag kan ta 11 då. Ja. Jag lär ju behöva mest pengar för att betala alla skador, känner jag. Yep. Men skitbra arbete. Jag tyckte att det var en lyckad första launch, liksom. Det var ändå bara typ 3 person dog. Ja. Så, 4 person dog. Men vi skriver tidningen bara att det var 2 eller någonting. Så det borde vara lugnt. Ja, exakt.
business. Och bara den där karusellen kommer inte att explodera. Jag bara gör. Nej, jag förstod. Ja. Yeah. Det skulle vara liksom en spännande ride liksom. Och om den inte är så spännande med att bara rida på hästar så måste göra det mer spännande på något annat sätt. Det vill säga skrämma folk till livet liksom. Mm, ja, men precis. Det är så man gör. Man skrämmer. Ja. Det är så skräckfilmer fungerar liksom. Jag tänkte ta och klaga. Marcus! Ja. Hej! Vi ska prata. Vad behöver vi prata om? Den bästa dagen i era liv? Ja, absolut. Det kan vi snacka om. Varför fanns det ingen skylt, någon varningsskylt om att man inte ska åka när man har stor hjärna? Det var ju livsfarligt. Jag hade kunnat dött på riktigt. Vi skyller den på byggarna. Jag tror det ska gå en räls över lavan. Men den gick inte över. Den gick rakt ner i lavan. Ja, men jag vet inte, jag tror han simmar 3 gånger där. Jag vet inte. Det här är en livsfara liksom. Ja, eller så bara du som är lite rädd för berg-dalbanor. Ja. Tyst. Jag tror inte du kan stämma någon för att du är rädd för en berg-dalbana. Du borde ju stått att om du har problem med hjärnan så kanske du inte ska åka här. Alltså, ja. Jag tycker att vi kan börja på grejer istället. Okej, ja. Ni kommer undan den här gången, men jag ska hitta ett sätt att ta tillbaka er. Okej. Ja, nu ska jag fortsätta designa lyftstolpar. Ja, jag vet inte hur...